Vad tycker ni om påsken? Ja, det är samma uppståndelse varje år. Hunden såg dåligt. Fick söka optiken. Tvillingarnas flyttfirma. Lika som bär. Tomten får aldrig några könssjukdomar, för han har ju sin rengjord. Har du hört den förut? Ja, troligen i någon variant och kanske till och med någon gång för mycket. Ordvitsen väcker inte alltid önskad reaktion. Vi är på skämt och skämstävling i Göteborg. Säg te om du vill ha kaffe. För att det är så himla himla roligt. Deltagarna är fantastiska och vi får dela ett intresse som vi aldrig får ta ut ur garderoben annars. Det viktigaste med fotbollsskor är att de passar bra och har rätt inlägg. SM-veckan avgörs för åttonde gången genom tre kvaltävlingar och sen final på lördagen i år i Malmö. Allt är slutsålt sedan länge och enligt en humorgrupp som arrangerar står sig ordvitsen stark trots allt. I och med Twitter eller Facebook och alla de här sociala medierna så har det fått en uppsving att just leka med ord. Sen vet jag inte om vi då som humorgrupp, mitt i smeten-gänget, om vi har närt ett monster här. Eller om vi har liksom på något sätt skvätt vatten på den här grämlingen. Och det tror jag faktiskt vi har gjort lite. Jag var på en frågesport om Maltas städer. Regerande mästaren heter Tobbe Ström och är från, hör och häpna, Örebro. Göteborgs finalbidrag är Erik M. Martinsson och så startfältets enda kvinna. Män tror ofta att de är roligare än vad kvinnor tror att de är. Så hade fler kvinnor fått upp självförtroendet och trott på sin egen humor så hade det varit fler kvinnor här. Men ni behöver inte oroa er. Det här är inget men's game. Period.